är jag stark. Hoppas det får alltid vara så. Det är nyårsafton 2019. Ja, det blir bra när fotbollen börjar. Skönt att julen är över. Om bara några minuter börjar det nya året. 2020. Jag ser fram emot att fotbollen. Nu är det några dagar närmare. Tills det börjar. Januari, februari, mars, april. Sen kör vi igång. Det är nytt år nu. Det blir på ett sätt inte på riktigt kanske när det är tomt här. Det är svårt att ta in både vinst och förlust. Det ska ju vara fullsatt här och då är det inte lika enkelt för Kalmar att spela. Vi får extra energi så vi saknar dem. När det finns publik här så då blir man, alltså när man kliver in från start, man är så uppe och inne i matchen på en gång. Alltså det behövs ingen som kickar igång en. Nu får vi liksom kicka igång oss själva, ge varandra kickar, jobba hårt, jobba in i straffområdet, ta rätt löpning. Men ja, speciellt år. Det här är väl på många sätt ett år man vill glömma. Evighetssäsongen. Den som var kortare än någonsin, men som kändes som den absolut längsta genom tiderna. Den var bara 5-6 månader, men den kändes som 3-4 år. Den 8 november blir Malmö FF svenska mästare. 20 guld från tidigare. Men inget som det här. Ja, det var meget specielt. Ja, ualmindeligt tosset. Jamen, jag var där hemma ju. Tränaren såg matchen på TV. Sjuk i covid-19. Ja, liksom jag startade med coronasäsongen, ikke? Det var en falsk känsla. Och mitt i firandet fick lagets stora stjärna, Anders Christiansen, beskedet att även han är smittad. Jag körde bilen hem och inlogerade mig på vårt gästrum och satte där till dagen efter där jag skulle ha en coronatest igen. Så det var annorlunda, men jämför igen med 2016 och 2017. Jag fejrede det med at gå i seng og lægge mig. Så det var det år, og det var typisk for den her sæson egentlig. Det beskriver sæsonen ganske godt. Vi arbejder stenhamrende hårdt sammen for at opnå noget. Og så kan man ikke være med til den sidste bid til at fejre det sammen med sine gode kollegaer, sammen med spillerne, sammen med fansene, sammen med klubben generelt. Jeg tror, det beskriver alt om 2020 den henseende. Svenska mästare 2020,
Det här året har varit ett år när alla bara har andats in i 30 omgångar och väntat på att få skrika ut någonting. Så att det har varit en väldigt tyst säsong när någonting totalt väsentligt för fotbollen har saknats. Nu ska jag vinna pengar, nu blir det cash. Halloj Urban! Hej på dig du! Ser du mig? Ja, jag ser dig, ja. Jag vinkar åt dig. Är du laddad då? Ja, jag är laddad för det. Ja. Jag tror att vi kommer att skrälla. Gå på fotboll var ju mitt liv förut. Men det är borta nu. Nu får du köpa detta, Maggan. Du får inte gå någonstans, du får inte åka buss och spårvagn. Så jag har cyklat och promenerat och det var en gubbe som sa till mig, nu under corona har du cyklat jorden runt. Och det kan man nästan säga att jag har gjort, för jag har ju levt på den här cykeln. Toppfotbollen handlar ju om mötet någonstans, det är där som det uppstår. På samma sätt som när det blir ett konstverk eller en teaterföreställning eller en musikkonsert till. Den blir till först i mötet. Och det mötet har vi inte fått i år överhuvudtaget. Heja AIK, heja AIK, heja AIK. Här kommer de. Nu kommer de. Ser de laddade ut? Ja, tycker jag. Man ser ju inte... Du kan inte krama han. Är du dum eller? Gianni, vad gör du? Får inte kramas ju. Det är ju corona. Vad tänkte han på? Han bara gjorde så. Man kan åka dit, men det får ju inte göra det. Varför gjorde han så? Han tänkte inte. Vissa spelare gör inte det, Marco. De är helt hjärndöda. Vi ser. Vilken prio? Den etta. Ja, nu åker vi. Nu har vi fått ett uppdrag så att det blev inte så mycket mer fotboll än så här nu. Första 45 minuterna han vill se. Trevligt att träffas. Heja HF! Ja, det blir spika och skoj imorgon. Det blir enkla pengar idag, imorgon. Ska se. Och sen har vi här Örebro-Häcken. Det är då 8 gånger pengarna, det är rätt bra pengar. Så här kan vi lägga en 10. Då har vi 80 spänn här, 85 till och med. Riktigt bra. Jag brukar spela inför varje match. Det finns liksom inget annat. Så spela för andra lag skulle kännas konstigt bara. Nu blir det pengar! Vi betalar 300 spänn per person för att vara på den här balkongen och det är billigt. Vi erbjöd det och de sa det. Ja, tack för det. Hej! Hej! Det var min sons tjej som skickade till mig. Det finns folk som vill sitta på din balkong och kolla fotboll. Kom igen nu Västgård! Kom igen nu! Och då tänkte jag att det var en kul grej för dem. Kom igen nu grabben! Pressen! Då går vi! Man hoppas ju att det inte blir som Grimsta förra året, att räcket går sönder vid 2-1 förstås. För det vore lite tråkigt. Varje match, hemmamatch! Varje match! Kom igen Grönet!
Ni joggar ju för fan omkring! Ja, det är som att man är på nytt född, som det heter. Nu börjar året. Årets första dag. I allt vi vill glömma finns något att minnas. Kreativitet och passion. De spelar bra södra i försvaret, det gör de alltid. Det är bara att ingen kan göra mål. Ja, jag hade kikat med en gång, men det var omöjligt att följa med kika. Det var som att följa med bollen med, och det var det som var konsten. Och ha det där lilla titthålet att titta i. Så det fick jag lägga av. Från en kvarglömd kabeltrumma har Lennart och Birger kunnat se sitt Jönköping södra. Vi är ensamma, bor var och en för sig. Våra kvinnor har gått bort hösten. Vi gick bort nu i maj månad, så det är inte så länge sedan. Så nu har det varit 2 veckor innan jag gick bort, så jag lagade en sista middagen och sen åkte jag på till lasarettet, så kom jag inte hem mer. Det är ensamheten ute i stora huset. Och då har det här fotbollen varit för min del stor glädje nu, tack vare att vi har gått dit upp och tittat på hemmamatcherna. Underbart att ha klarat det där. Ja, vad bra. I Skånederbyt på Olympia hörs något märkligt. En ensam trumpetare spelar MFF-hymnen och det verkar komma inifrån. Från en av de uthyrda logerna. Publiken finns ju inte den här säsongen ju, så att om jag kan bidra till att de kanske blir peppade på ett eller annat sätt, så tyckte jag det var en häftig grej att göra för killarna. Så det var väl avsikten, att peppa killarna helt enkelt. Jo, men du har väl alltid varit med? Alltså. Ja. På Hisingen i Göteborg är Peter Friberg beredd att göra allt för att kunna se sin son. Jag menar, alla matcher han sitter på samma stol vanligtvis. Och är det en pandemi, ja, men då löser vi så att han är bårbärare istället. Ja, det låter ju inte klokt. Så att han är på plats. Ja, precis. Ja, det är fantastiskt. Jag kom på utsidan. Här. Han är ju på alla matcher. Och då när corona kom och vi stängde ner och fick spela träningsmatcher, så ville han se matcherna. Och då sa vi att då får vi hitta en roll till honom. Och då sa jag gör var som helst. Så att då blev det bårbärare. Nej, nej. Va? Ja, det är bra jobbat. Ja! Ja, vilken start. Alltså nu njuter vi här på bänken. Det är jag. Ja! Ja, men det är underbart. Fan vad gott. Ja, det är fantastiskt bra nu. Ja? Alltså, han ville få oss att röra lite på oss bara.
Ja, Erik, jag vet inte om han ville testa oss. Ja, det hade ju varit snyggt om du bar ut med här nu. Ja, nej, fy fan. Det sista som händer i karriären, Ja, så står du där och lyfter av mig bara. Ja. Nu får det vara bra. Ja, det hade varit fint. Klara för idag. Nu då! Skjut! Nej! Benparad! Klippan då. Man måste göra mål. Nu är ju proffs. Ja, men det här är inte sant. Nu sjönk jag som en gråsten. Jag kommer ju inte längre än hit, för det är ju corona. Annars när jag cyklar hit så är jag ju här och tittar på träningen och cyklar hem igen. Men det är underbart att stå här idag och titta ut på de gröna ängarna. Jag tog ju och hyrde en bil i Svenska cupen till Huskvarna. Åker dit så stod jag utanför och lyssnar. Men när jag kom dit så såg jag en grind som var öppen. Och då kände jag så här, men så kom en gubbe och ställde sig där. Så tänkte jag, nej, så när han gick så smet jag in. När spelarbussen kommer utanför så står jag på läktaren så här. Åh! Tror du de vet vem jag är? Tokiga Maggan. Men du cyklar ändå hit? Ja, jag ska cykla hem också nu. Är det värt det då? Om det är värt det. Och komma hit och titta på detta. Jag kan köra hur många mil som helst. Ni på sittplats! Är ni klara? Jajamensan! Fattas på det! Vi älskar gulvitt! Vi älskar gulvitt! Ni ska veta hur glad jag är att ha er här. För en kväll tilläts publik på en allsvensk arena igen. 300 personer fick Falkenbergs FF ta in under en kort lättning i restriktionerna. Jag blir nästan barnsligt lycklig att få gå på fotboll igen. Fan då! Linjedomare, för helvete! Vakna för fan! Falkenbergs FF! Alle, alle! Forza Falkenberg! Fan då! Man har ju längtat efter att komma in på arenan. Sen önskar man ju att man kunde stått i klacken liksom och fått igång det lite mer, men man får ju ändå vara glad för de framstegen som görs nu. Fan alltså! I den 49:e spelminuten tar Falkenberg återigen ledningen. Falkenberg! Falkenberg! Det är någonting så kopiöst skönt att ha någon att prata till. Att kunna få en liten feedback, känna liksom att det finns någon som lyssnar på en. Det här är året då Falkenberg vinner publikligan och kommer sist i allsvenskan. Men den här kvällen är de på väg att besegra den regerande mästaren. Det är inte bra för nerverna detta. Jag har väntat på detta så länge och så vill det bara sätta slut. Falkenberg! Falkenberg! Ja! Ja! Det är det! Jag spelar ju Sweet Caroline för Olof Mellberg i andra halvlek. Jag är Aston Villa-fan också i Premier League. Så man kan väl säga att de fick varsin sång i varsin halvlek. Hade detta varit så att jag fick vara på plats, då hade jag ju varit på plats. Liksom. Då hade jag bytt bort detta passet för länge sedan och varit där. Liksom.
För det känns ju som att det är såna här situationer som man hade kunnat göra skillnad som supporter. Liksom. Fast nu fick jag göra skillnad på ett annat sätt så det kanske inte är helt dåligt ändå, om man nu säger så. Men det är klart, jag hade gärna velat vara där och skrika fram mitt lag. Liksom. Ja, nu är den 1 igen. Kvitterar du så kommer jag. Jag hoppas ju att det blir någon slags en bra berättelse trots allt. Men det kommer vara en berättelse som förstärker allt det här som vi trodde vi hade för givet. Men som har visat sig vara ganska känsligt och utsatt och skört trots allt. Jag hoppas att publiken kommer att bära med sig känslan, inte av hur tyst det var, utan känslan av att den här längtan av att komma tillbaka. Jag hoppas att kommande år blir publikens återtåg, att supporterkulturen brett menat, supporterkulturen som när en farmor förnyar sitt årskort eller när en pappa tar med sin dotter eller son på en match första gången. Man tar sig tillbaka, att man vill uppleva de här mötena. Inte nödvändigtvis med spelarna eller med sporten, fotboll, utan med varandra igen. Man vill stå där på läktaren och lära känna varandra och umgås på det sättet som fotbollen kan vara och ska vara.